här tar Lewicki hand om Wanderson. Lite av hans specialuppdrag i det defensiva. Här då möjlighet kanske för Geis. Bra skott och det var! Det touchar! Jag tror den touchar Lewicki. Den är Romario som gör 1-0 för Geis. Oj, oj, oj. Vilket viktigt mål för Geis. Olycklig, olycklig. Alikan är den som skottet touchar vid. Snabb frispark. Och Romario, ett bra skott han får på, men touchen ställer ju Kristoffer Kjellqvist fullständigt. Det finns ingenting att göra på den. Listigt att spela igång bollen och frisparken och spelet snabbt från Wanderssons sida. Wandersson till Romario, 1-0. Ja, det är nog precis vad Geis behöver för matchinledningen från deras sida. Ja, samlade och kompakt. Den ständigt frie Kari Arkevo som accelererar, tempoväxlar in med bollen. Och där smäller i taket, 1-1 är kvitterat. Det är Martin Eriksson, vilken perfekt passning och vilket avslut från Eriksson. Det är 1-1 igen i derbyt mellan Häcken och Geis igen. Och det har varit det effektivaste och bästa anfallsvapnet från Häckens sida första halvlek. Ytterbacken Kari Arkivo, överstegare. Och så sedan ingen block från Callum Angus. Och när väl bollen kommer dit in, ja men det är klockrent avslut från Martin Eriksson sedan. Med vänsterfoten på lite grann halvvolley när bollen studsar till på honom. Ja, det är värre men ge att nätet håller. Ett vackert mål. Och det där var en praktfull träff fram till... Djurström. En liten flipp mot Warris. Sillanpää kommer ut och bara mejar och då dömer han straff. Straff och gult kort på inhopparen Henry Sillanpää när han mejar ner Warris. Och han är fly förbannad finländaren. Men Martin Hansson har dömt. Väldigt fint lyft från Bjurström. Warris är först in på den där. Sillanpää kommer in som tvåa i duellen. Jag tycker inte det går att säga så speciellt mycket om det. Det är en straff. Sillanpää pekade lite grann efter bollen. Och som att det skulle ha varit en... Ja, jag vet inte vad. Jag tycker det är helt korrekt beslut från Martin Hanssons sida. Sillanpää önskar att han hade träffat bollen möjligtvis, men han var missad ju hela situationen. Det är straffdömt och det är Häcken och det är Martin Eriksson ska bli tvåmålsskytt. Ja, visst blir han det! För han är glödhet ikväll. Martin Eriksson är distinkt i sin straff. Och då jublar man, för då är det återigen hemmaledning. Och återigen då är det ledning för hemmalaget i derbyt mot Geis. Tillbaka till startelvan idag. Dessutom som tvåmålsskytt. Full kontroll, ser ut som att han har placerat den och trycker till den på bra sätt också. Och Sillanpää i andra hörnet, då är det en säker straff. Ja, en skadefri Martin Eriksson är en klassspelare. Det är en poängspelare, jag håller med. Passdel Haris Majid och Mackondelen. Och skott Djurström! Eriksson håller kvar anfallet. Och det är mål! Det är 3-1. Han har 2 mål och en assist på kontot. Warris Majid gör mål igen för Häcken. Och derbyt går till de gulsvarta. Det är fint spelat av Eriksson. Och det är effektivt avslutat av målkungen i Allsvenskan, Warris Majid. Martin Eriksson leker fotboll. Döljer så delikat den här passningen in till Warris Majid. Titta, han tittar upp och så kollar han snett inåt bak. Och så sedan lägger han in den mot första ytan. Tunnel på Callum Angus och in till Warris Majid som startar in där och stöter in den på en. Ja, det är fint då. Det är fint anfallsspel. Men Romario är en halv meter bakom och så släpper han Warris Majid i markeringen. Och då springer han in och gör...